Jaha, idag är vi på en så kallad tackjakt på en mark där jag går som hundförare. Och i slutet av säsongen så får man ju en liten belöning i form av en jakt på det godset eller marken eller säteriet som man har gått och slitit på. Får man stå på pass och försöka förvalta lägena där. Det är väl ett sätt att visa uppskattning för att man är helt till på jaktmarkerna. Det brukar vara ett trevligt upplägg faktiskt. Alla jägare som har hjälpt till, hundförare, allting från slaktpatrull, utställare, vägvakter, you name it. Hjälps åt en dag och få jaga på marken. Det ska bli intressant. Ganska mycket vilt i marken faktiskt. Fodrats på ganska bra. På den här marken så finns det ju alla klövvilt som vi har då. Det är älg, rådjur, kron, dov och mufflon då. Så finns goda möjligheter idag att ha framgång på pass. Hundförarna i den här såten, man delar upp sig lite så man både går och står. Och just när vi går på den här marken så skjuter man inte i såten. Utan det får man göra när man står på pass så att det inte blir massa pyschande. Smyga på ståndskall och alla andra sitter på pass och bara väntar. Så här delar vi upp. Det är ett koncept. Jag tycker det funkar ganska bra faktiskt. Så får vi se upplägget sen. Hinner väl med 3, kanske 4 såter. Vi får se. Hundarna är precis på väg att släppas och står och väntar på sista passkytten. Men det har redan börjat röra sig stora grupper av mufflon in i såten, så de säger till oss att vara beredda. Vi skjuter både kron, dov, vildsvin, mufflon idag. Inga älgar. 2 större baggar, lamm och 3 smådjur. Så här små bananbaggar. Det blir lite att hålla reda på, så jag sitter och går igenom här precis innan. Så att man inte står där som ett frågetecken. Och bara, just det, ja. Nej, men det är vildsvin jägarmässigt, inga suggor. Galt och brungrisar, fjollingar. Dåvilt, hind och kalv, spets och en kapital, en skovel. Sen också har vi en kapitalkron. 14 taggar som vi får ut där också. Men den måste vara över 14. Och de har 12 och 13 taggar. En 13 taggar här också som saknar mellantaggen. Men även med liksom 4 i topp. Så där får man kika en extra gång, verkligen. Dumt att göra fel. Det blir inte bra. Ja, Oskar, vi hade mufflon här på pass 7. Går ut mot vägen mot din bil. Det är väldigt ofta man får mufflon i pass som inte går att skjuta. För de älskar att gå upp på bergen. Och silhuettskytte är inget vi jobbar med. Det är väldigt, väldigt obra. Som ni alla vet. Så det där är nog inte första och sista gången vi såg mufflon idag. Man vill ha dem ner i svackorna. Var med. De står uppe på bergen.
De var ute och vände påskar. Det är tydligen en riktigt fin bagge med där. Jag hade velat att hunden kommer så där. De står uppe. Nu är det dov på fötterna. Och som hunden driver. Och några kapitaler med där också. Går norrut mot oss. Någon hund som har svalt en visselpipa låter som. Jag rörde lite på bössan precis när hon var uppe på kullen där. Så ena skoven såg mig. Man stod och tittade. Så vinklade de neråt. Ett gäng kron passerade där borta. Det kommer kron mot pass 6 också. Nu repeterar han för kommunikationens skull än en gång att han har skjutit en kapitaldov på pass 111. Det blir som en liten påminnelse för oss andra att den verkligen är skjuten. Ja. Nu kommer det flera. Ja, ändå bra start. Vi har sett både mufflan, dov och kron. Där ute springer de. Ja, det där var ju inga kron. Tyckte det såg ut som den här skjutdagen borta. De såg så stora ut. Men det var icke köttbara dovhjortar. Som tur är. Spara på ammunitionen. Den där är inte tillräckligt stor. Eller? Jo då. Nej. Jag tyckte inte den var tillräckligt stor. Det är ett lamm. Där uppe står ju lammet fortfarande silhuett. Jag tror att de står där, men jag ser inte. Jag ser lite ben. Det kom 3 mufflon här inne i skogen. Så mörkt och disigt så jag kunde inte bedöma de 2 första baggarna om de var tillräckligt stora. Jag tyckte inte att de var det. Det var liksom bara 40-50 skulle jag säga. Man vill gärna att den kommer halvt runt. Ja, sen bad en hundförare komma och gå på där. Mycket riktigt så kom hunden. Men de drog norrut. Andra Rickard.
Det är rätt jobbigt att prata när man hör hur mycket som helst i radion hela tiden samtidigt. Så nu får jag ursäkta. Jag kommer inte ens in på radion. Rickard, Simon här, Passjö. Ja, de här 2 stycken mellanbaggarna och en tackad gick norrut. Men hunden tog upp det där smaldjuret / lammet. Mitt under jakten ställer sig 2 dovherrar och stångas med varandra uppe på berget där. Det var de som gick förbi förut. De har ju stått där uppe och bara lurat. Man blir lite paff när man har en sån där smäll, så bara vänder man sig om, så 70 meter bort så bara står de och latchar med varandra. Rätt udda. Hopp, såten bruten. Observatör Nilsson här har sett massa vilt utan att skjuta något. Men fasiken, stänger av här. Får ju tilt i huvudet när de pratar i radion. Mycket vilt i pass. Vi hade de här mufflonbaggarna här nere som var bra läge skulle jag säga. Men det var så jäkla disigt ute så jag fick liksom tyckte att den var för liten. De 2 som var där nere. Men de gick vidare norrut och nu för 30 minuter efter att de gått norrut så small där uppe. Han har skjutit en bagge. Tycker att den är fin. Och så har han skjutit sköt med ett lamm. Vi får se om det var de 3 som gick upp där. Han kanske hade bättre sikt. Jaha, återsamlingsslakteriet får vi samla ihop lite vilt. Åka ner och kolla vad som ligger. Vi har 2 såter kvar. En ska vi gå med hund och en ska vi sitta. Så vi får se vad jaktledningen har bestämt. Om vi går nästa såt eller om vi sitter igen. Min passgranne där ungefär 120 meter bort. Förbjuden skjutriktning. Kommer jaga så. Där är förbjudet. Nu börjar de rulla in. Håller vi tummarna att det inte bara blir natur utan att vi även lyckas ha lite jaktlycka. Det känns bra. Nu lägger jag som en ridå bort mot Oskar som kommer styra viltet som kommer rakt på den här lukten. Jaha hörni, han var brutet. Inte ett vilt i pass hade vi här. Stänger av den här så man kan tänka och prata samtidigt. Väldigt lugnt. Det har varit full fart in i tätningen. Det är 200 meter bort där. Hundarna har bara varit inne och hämtat vildsvin efter vildsvin. Men antingen har det gått norrut eller söderut. Ingenting ut på våran passlinje. Så är det ibland, men det är lite frustrerande. Går loss en ny brungris, den går söderut. Och så smiter den emellan och passkyttar utan kulfång. Men. Nu skjuts någon fin galt och jag vet inte om det har smält lite till också. Så nu är det lite lunch, käka lite och sen är det väl såt nummer 3 eller vad det blir. Får se om vi ska gå med hund eller vad vi hittar på. Medan Simon står på pass står jag också på pass mitt i de sörmländska skogarna. Här jagar vi på gränsen till 7:e reviret, så finns en del risk för att man skulle stöta på lite varg. Vargens närvaro har gjort att framförallt dovviltet är så gott som försvunnet därifrån. Men det finns fortfarande en hel del kron och en hel del vildsvin kvar här. Säsongens
sista drevjakt. Lite vemodigt. Också lite skönt. Så. Putsa lite på grejerna. Gör lite persedelvård. Olja in pipan och bössan. Låta hunden få läka tassarna. Allt det där. Ja, det är kanariefågeln. Jaha, då har vi hunnit få i oss lite mat, käka lunch. Det är dags att släppa den här lilla rackaren. Enda som är hel i tassarna här nu i slutet. Eller hur killen? Eller hur? Det där ser bra ut. Det ser bra ut. Sista rycken. Det blir bra. Jaha, dags att släppa Boris. Planen är att gå ut längs gränsen, 4 hundförare och verkligen hålla tätt. Så att vi inte får några grisar som slinker ut bakåt eller annat vilt. Så nu kör vi. Nu är det vi som ska putta fram vilt till passkyttar. Inte åt det hållet. Där ska vi. Där. Han har gått över hur mycket färska löper som helst på vägen ut, så han är ju helt uppe i varv. Inte så jävla lätt att smyga ut med honom och släppa. Vi smyger upp på klacken där så kanske vi ser några grisar. Det roligaste med att vara hundförare, det är att man får ju se liksom hela marken. Man går inte bara sätta sig på ett pass, utan man går ju igenom i princip hela marken och lär sig känna marken och vet vart man hittar viltet. Sen är det jävligt skönt att röra på sig också. Fan, stå på pass och frysa är inget roligt. Kalla dagar, då är det... Oj, nu är det massa kronegångar. Det är kul att se hunden jobba och göra ett bra jobb. Det är som sagt, man kan jaga en hel dag i princip utan att få skjuta själv eller att någon annan skjuter. Men så länge hunden har gjort ett bra jobb så är då är man varm i själen. Så är det. Nu är det full fart. Nej, som sagt, på tackjakten här så turas vi om att sitta och gå med hundar. Och det är ju... När vi går, då skjuter vi inte i såten om det inte är några ilskna grisar eller något skadat vilt som behöver avfångas. Så det är väl därför jag bössar med mig. Men annars är det väl mest för att kunna trycka fram viltet till kompisarna också, så att de får chansen. Det är det de har gjort åt oss. Så det är lite därför man har bössar med sig. Försöker få in honom lite trassel på 200 meter bort här. Men nu kommer han när vi visslar. Då går vi på igen. Jag får se om jag hittar något mer. Jag vet inte vad han drev där. Det var ingenting som gick ut i pass. Det gick upp på ett berg och snurrade. Vi går på igen. 50 meter. Följer något slag. Tjena killen! Nej, här. Vi går in här i såten istället. Kom. Här. Inte bakåt. Driva något, går ut. Nej, det vinklar precis vid Rickard. Går norrut. Och nu kommer passera vägen. Och se vad det är han driver. Ja, det går rakt norrut. Anders kan vara med där uppe. Det går upp mot T-korset. Nej, det vart helt dött. Bara slog till. Alla hundar slutar skälla. Det kan vara dimman. Nej, jag har ingen aning. Det vart ju riktigt. Vad hette i början? De måste smita ut någonstans. Ja, hörni. Det blir inte så mycket mer än så här idag. Kul att ni har tittat. Så hakat på en tackjakt som tyvärr inte gick min väg riktigt idag. Vi hade mycket vilt i första såten och andra var det jäkligt lugnt. Jag hade bra med skällning men inget som ville ut på oss. Och i den här så har det jagats första
halvan utav såten skulle man kunna säga. Sen var det som att någon bara släckte lampan. Alla djur försvann. Så nej, det blir inte så mycket mer än så här idag. Tack för att ni har kollat. Ses vi säkert snart igen. Nästa säsong eller något. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Vilterian. Idag ska vi laga en härlig, krispig, smörstekt råraka med forellrom, gravade citroner, gräddfil, dill och sticklök. Vad behöver man till att göra en råraka då? Egentligen är det bara riven potatis och massvis med smör och salt. Men först ska jag visa hur man gör de här härliga gravade citronerna. Vad som är skillnaden egentligen mellan en vanlig citron och en gravad citron är att vi saltar de här under 1 månads tid. Och sen kan man, det är en konservering så man kan använda dem till så gott som vad som helst. De kan lagra dem otroligt länge. De kommer kunna gå att äta hela sen. Med skal och allting. Och det blir otroligt gott. Så får man stå i rumstemperatur en månad nu. Men eftersom vi jobbar på TV så har jag förberett det här. Gravad citroner, de här har legat 1 månad. Och de här kommer kunna gå att äta med skal och allt. Delicious. Då gör vi rårakan då. För en råraka som sagt behövs potatis. Och jag kör King Edward potatis. Svingod. Man kan göra den på nästan vilken potatis som helst, men King Edward är en riktig favorit. Den håller ihop bra. Så vi grovriver den. Nu ska jag salta det här och så ska jag krama ur vätskan. Och då kommer den krympa till ungefär hälften av mängden. För den vätskan vill man inte ha i stekpannan. Den kommer bara koka då. Man vill ju ha den stekt och få den krispig. Så vi gör så här. Rikligt med salt. Så det är nästan obehagligt mycket. Om man inte gör det här, då måste man tillaga dem dubbelt så länge och de kommer bli sönderkokta innan de har blivit stekta. Okej, när vi steker råraka, varm stekpanna. Jag brukar börja med hälften olja, hälften smör. Och sen matar jag ännu mer smör allt eftersom. Det är för att kör man i smöret från början så finns det en risk att smöret får mer färg än potatisen. Och det vill vi inte. Och innan man lägger i potatisen, samma här också, vi kokar bort allt vatten från smöret. För annars kommer det koka istället för att bli stekt. Så vi gör smöret lite lätt brynt innan till smöret tystnar, sa hemkunskapsläraren. Då gör vi så här, ner med potatisen. Sprider ut den lite så här. Det här är ju en klassiker som en förrätt framförallt med löjrom eller i det här fallet forellrom och citroner och sånt. Men man kan ju faktiskt, om man är en riktig livsnjutare, äta det som varmrätt också. Det är ju bara ofta budgeten som sätter gränsen eftersom löjrom är så jävla dyrt. Är man lite rårakenörd kan man nästan lyssna och höra när rårakan blir klar. Annars kan man se på kanterna också när den börjar bli gyllenbrun och sånt. Då bör den vara klar i mitten. Och innan man ska vända den, prova att försöka lossa lite försiktigt med stekpaden. Skaka lite på den och se till att den verkligen är loss. Annars kommer det inte kunna gå att göra en pannkaksvändning på den här. Oj, oj, oj! Vad perfekt! Kolla! Då tar man en klick smör till. För att få det där sista krispet och att liksom få smöret att glida in på undersidan också. Nu har ju översidan liksom roffat åt saltsmör, så då får inte undersidan någonting. Måste ju vara snälla mot undersidan här också. Så. Okej, det är dags. Oj, oj, oj! Så tar vi forellrom. Okej, här har vi den. Krispig, härlig, frasig råraka med forellrom, gravad citroner, dill, gräddfil och sticklök. Bon appetit!